Vi hade precis tittat på de här definitionerna som sa att dra roten ur vanliga kvadratroten ur ett tal var detsamma som att ta det upphöjt till en halv. Och att dra tredje roten ur eller kubikroten, det var samma som att ta talet upphöjt till en tredjedel. Och sen fortsatte det här mönstret. Det finns fjärde rötter, femte rötter och så vidare. Så till exempel att dra sjunde roten ur ett tal är det samma som att ta talet upphöjt till en sjundedel. Och det är framförallt de här kvadratrötterna och kubikrötterna som vi vid några tillfällen kan ha glädje av det här när vi jobbar med huvudräkning utan miniräknare. För då kan jag till exempel räkna ut 64 upphöjt till en halv utan miniräknare. För jag kan skriva om att 64 upphöjt till en halv är precis detsamma som att dra kvadratroten ur 64. Och det vet jag och kan att det blir 8. På samma sätt, så om jag nu ska ta 125 upphöjt till en tredjedel, då kan jag skriva om det som tredje roten ur 125. Och några få tredje rötter, kubikrötter, klarar vi ju med huvudräkning. Detta är en av dem. Tredje roten ur 125 blir 5. Eftersom 5 gånger 5 är 25 och 5 gånger 25 blir 125. Så den klarar vi. Och så klarar vi även C. Men här behöver vi skriva om ytterligare lite. För nu har vi ju 27 upphöjt till minus en tredjedel. Och den här negativa exponenten kan vi inte ha om vi ska räkna i huvudet. Så först måste jag utnyttja den här omskrivningen. Att hade jag en negativ exponent kunde jag skriva om det som 1 genom samma potens fast nu med en positiv exponent. Och har jag gjort det så kan jag sedan gå vidare och skriva om 27 upphöjt till en tredjedel. Ja, det är detsamma som att dra tredje roten ur 27. Och tredje roten ur 27, det är ytterligare en av de kvadratrötter som vi klarar i huvudet. Nu har vi ju 1 genom tredje roten ur 27. Och det blir 3. Eftersom 3 gånger 3 gånger 3 blir 27. Så i nämnaren får jag 3 och mitt svar blir 1 tredjedel. Så i vissa fall kan jag utnyttja detta för huvudräkning, men i de allra flesta fall så måste jag utnyttja miniräknaren. Och då är det ju, som jag sagt innan, jätteviktigt att ni klarar detta och vet hur er miniräknare fungerar. Har ni någon tredje rot, kubikrot som inte går jämnt ut, så kan ni innan ni slår på miniräknaren skriva om på andra hållet då. Att tredje roten ur är lika med upphöjt till en tredjedel. Och sen slår ni detta på miniräknaren då. 25 upphöjt till 1 delat med 3, en tredjedel. Och här är det ju ofta jätteviktigt i miniräknaren att ha en parentes om det här bråket. Ni måste kolla hur er miniräknare fungerar och absolut fråga mig ifall ni inte får kläm på det. Vad ska detta bli då? Jag ska bara slå det själv. Det blir 2,92 om vi avrundar till 2 decimaler. Och det kan väl vara vettigt ifall vi inte får något annat besked att vi ska ha 3 decimaler eller 1 decimal. Så då tar vi nästa och så måste vi ta till miniräknaren här. Fjärde roten ur 100 nu.
Ja, det är detsamma som 100 upphöjt till en fjärdedel. Och slår jag detta på miniräknaren, då får jag, ska vi se, 3,16 om jag avrundar till 2 decimaler. Och likadant här då, 100 upphöjt till, och tänk på då kanske parentes att det krävs för att få det rätta svaret. Ja, det var allt. I nästa film ska vi börja lösa potensekvationer, och då ska vi också använda de här omskrivningarna.